själv så hade jag väldigt lätt för att rida PF Passage på min första häst. Och lite svårt för att byta. Så jag har själv alltid varit lite rädd för att byta galopp. Men genom åren har jag nu försökt att tackla det till någonting positivt. Till en utmaning som jag egentligen vill ska vara rolig. Och när jag då kommer på en häst, så för det viktigaste för mig när jag börjar, det är att jag håller galoppen bra. Jag har en fin framåtgående galopp. Att jag kan komma tillbaka. Och att hästen är i balans. Precis som med allting annat. Så måste hästen vara i balans. Måste vara rak. Jag måste kunna ha den själv bär i handen. Jag måste kunna rida framåt. För det ideala bytet, det ska kännas som att man rider rakt fram. Man tittar rakt fram. Hästen tar det med och byter. Och du fortsätter på en fin linje. Och du känner hur luften lyfter under dig. Det för mig är det ideala bytet.